tro på mig? Hur ska jag kunna tro på dig? Du har inga bevis och ingenting. Det är det som gör dig så jävla rädd. Allt sammantaget ger dig en konkret hotbild mot vår statsminister. Konkret hotbild? Ja, just det. Det är en bedömning. Då ska jag varna Palme främst! Jag måste tala med honom nu! Sharpie, Oradou, Treblinka, Katy. Där har våldet triumferat. Let's talk about roses. I know who you are, I know where you are, and you don't know anything about me. Skulle inte förvåna mig en jävla sekund om de hör vad den jävla ord vill säga. Hör ni mig, Judith, okej? Är det inte sant, jag jävlar?